Vätternrundan och Enervit informerar. Att börja mixtra för mycket med kosten som motionär är inget att rekommendera. Men för att komma till ett lopp som Vätternrundan väl förberedd behöver du inte bara extra träning. Du behöver också hjälpa kroppen ta upp träningen. Och mycket av det handlar om att få i sig tillräckligt med näring och energi. För att maximera din prestation bör du öka dina matportioner när rundan börjar närma sig. Fortsätt äta det du brukar fram till det återstår ungefär 3-4 veckor till loppet. Då lägger du på lite mer på tallriken för att få i dig mer kolhydrater. Kroppen behöver även vätska, så drick rikligt med vatten. Kosten bör bestå av kolhydrater av bra kvalitet, fett, proteiner och antioxidanter från bär, frukter, grönsaker, nötter och frön. En vecka innan loppet minskar träningsfrekvensen. Fortsätt dock att äta lika mycket som under hårdträningen. Detta för att öka energireserverna under musklerna. Det är alltid bra att ha hunnit prova den energidryck som du hade tänkt dricka under loppet, så att du ser hur kroppen reagerar av drycken. Ett par dagar före loppet är det dags att ladda upp med extra kolhydratrik kost, som gärna får vara lite mer onyttig och energität dessa dagar. Till exempel mer sylt och honung i gröten, en extra dessert eller liknande. Samma dag som loppet äger rum bör man äta en normal portion med mat som innehåller lite mer ris, pasta, potatis eller couscous än vanligt. Detta för att du ska orka hålla en hög intensitet så länge som möjligt och minimera hungerkänslorna under loppet. Under loppet bör du dricka och äta med jämna mellanrum. Hoppa inte över några depåer i början, även om det kan kännas lätt. Efter Vätternrundan är kroppen tömd på både energi och vätska. Se till att du snabbt får i dig vatten, proteiner och kolhydrater direkt efter loppet, innan den riktiga maten serveras. Vi önskar dig lycka till med uppladdning, genomförande och återhämtning.